Welcome to Sweden and the unicorn capital, Stockholm, global hotbed of excellence and innovation, and home of Skype, Spotify, Klarna, iZettle, and King. Listen to Magnus Panker, global innovation thought leader, in an exclusive interview with the Swedish Association of Computer Professionals, talking about innovation and the CIO program launched to lift the Swedish tech industry even further. Ja, det går ju uppenbarligen väldigt fort och det finns några saker som man brukar peka på. Det ena är att vi har idag en situation där vi bygger med färdiga komponenter och det gör att man får så kallade exponentialeffekter. Man bygger med delar som har funnits, man bygger nya delar utav dem. Och där kan man citera till exempel nationalekonomen Josef Schumpeter som sa under sent 1800-tal att innovation is the creative destruction where entrepreneur combined existing elements in new ways. Och där ser vi nu, då får vi exponentialeffekter. Den andra biten, Stefan, det handlar ju om att räntorna är väldigt låga. Och det gör att man kan då ta större investeringar med relativt liten kostnad. Den tredje biten är det vi då kallar för digitalisering, där tjänster då kan utföras snabbare och effektivare. Och den fjärde delen, det är globalisering som sådan, där vi har ökad supply av talanger och ökad supply eller demand utav efterfrågan. Och de här sakerna samverkar och då får man väldigt snabba effekter. Det är fler som vill sälja, fler som vill köpa, fler smarta människor, det är mer tekniska möjligheter och det är låga räntor. Och när det samverkar då får vi de här ganska extrema effekterna. Okej. Så Magnus, kan du ge några exempel? Liksom? För ibland är det ju svårt att se förändringar. Förändring händer ju varje dag. Och det är väldigt svårt ibland att se vad förändringen ska bli framöver. Det är till och med svårt tycker jag att titta tillbaka ibland. Och liksom, hur var det för 10-20 år sedan? Ja. Det har hänt något helt fantastiskt. Ja. Man kan väl anta att det bara går snabbare. Så kan du ge några exempel på liksom, vad får det här för konsekvenser för oss? Ja, två intressanta exempel är att för första gången kanske någonsin så håller vi på att få jämställdhet i världen. Okay. 2 stycken händer, en hjärna, ett tangentbord, en skärm och du kan sälja tjänster över hela internet för samma pris. Och det har vi inte sett tidigare. Det är ett exempel på vad det här innebär. Och det finns ytterligare spännande exempel man kan också då dra. Hur en talangmarknad som Upwork då med miljontals frilansare över hela världen köper och säljer tjänster utav varandra och sen vidare till företag. Och det skapas ekosystem där alltså då man både köper och säljer utav varandra och bygger lösningar sen ut på en global marknad. Väldigt, väldigt snabbt, väldigt effektivt och till väldigt låga priser. Så det är en väldigt intressant utveckling som vi ser just nu. Och då kan man väl anta att det här kommer påverka oss också och det sätt vi jobbar här nu. Ja, i högsta grad. Och det är intressant. I mina uppdrag så ser jag ofta att första reaktionen är oj, nu blir det billigt, nu blir vi av med jobb. Men i själva verket kan vi skapa mer med mindre. Okay. Så att det svenska innovationsundret kan liksom verkligen få en acceleratoreffekt här. Om vi öppnar upp ännu mer och drar nytta av de möjligheterna som finns runt om i världen. Okay. Ja, intressant. Och om man nu liksom blickar in liksom i CEOs och IT-ledarens vardag. Liksom, varför, eller är det viktigt och i så fall varför är det viktigt att förstå de här omvärldsfaktorerna, de här stora penseldragen som du beskriver här nu? För att ofta, i alla fall i medelstora och större företag, så har man ofta eller personer som är utsedda liksom att arbeta med det här. Och, så, har du någon... Ja, det påverkar ju var och en i vardagen att mina arbetsuppgifter kommer att se annorlunda ut förmodligen. Jag som konsument konsumerar på ett nytt sätt och kräver att få konsumera på ett nytt sätt. Och det skapar ju då en situation där vi börjar fightas med tjänster och affärsmodeller. Och internt får man ställa sig frågan vad jag är bra på. Vad ska jag verkligen liksom använda min förmåga till? Och externt så handlar det om att positionera sig mot andra snabbrörliga spelare. Och teknik gör ju att vi blir helt enkelt snabbare. Och då blir den här centrala frågan innovation väldigt relevant. Vad är jag riktigt bra på? Och hur ska jag använda det och sätta turbo? Jag brukar prata om augmented så att säga, consulting till exempel. Som vi tar konsultindustrin som är på väg in i en jätteförändring. En industri jag själv är i. Där tänker jag då att teknik förlänger duktiga konsulter. Ja. Och det här ser vi nog egentligen i alla områden där teknik förlänger duktiga handläggare, teknik förlänger duktiga säljare, teknik förlänger skickliga kundtjänst och problemlösare. Så någon slags augmentifiering helt enkelt ser jag framför mig. Okej. Ja. Alltså det här är ju ett jättestort område uppenbarligen, eller hur? Jag menar,
all information. Och nu har vi talat om de här stora penseldragen. Och självklart kan man ju också titta mer konkret på den industri eller det område som man är verksam inom. Och om man tänker nu att hur ska jag som CEO och IT-chef, liksom, hur ska jag ta mig an det här på något sätt? Jag menar, för att kunna extrahera det här som är viktigt för mig så att jag kan dra slutsatser. Ja, liksom. det är en jättebra fråga. Jag tror jag har fått reda på blädderblocket. Ja, helt enkelt. gör det. Vi ser ofta i uppdrag så hamnar man ju ofta i just den här frågan där vd frågar, ja men hur ska jag hinna med? IT-chefen frågar, vad ska jag göra? Hur ska det här gå till? Och då brukar vi rita upp en liten sån här graf och där vi pratar om 3 stycken horisonter. Och det här är ju då en gammal klassisk modell från början ifrån McKinsey. Där man pratar om första horisonten och det är dagens affär, det är kärnverksamheten, kanske närmsta månaden, kanske närmsta året. Och det vi kan vara säkra på det är att allting är S-kurvor. Det börjar, det växer, det blir tillväxt och välstånd. Och sen så klingar det av och till slut tar allting slut. I alla fall allt vi känner. Och då kommer det i bästa fall en ny sån här S-kurva någonstans, och ny S-kurva. Och det brukar vi kalla då för andra och tredje horisonten. Och när man tänker portföljstyrning och portföljhantering, kan man just tänka 3 horisonter. Den första horisonten handlar om hur förbättrar jag dagens verksamhet med ny teknik. Hur använder jag digitalisering för att göra det jag gör lite smartare, lite snabbare. Och här kanske jag då lägger idag 99%. Det är ungefär där man ligger. Man borde kanske lägga 90% där eller 85%. Och sen då i andra horisonten som kanske säger att det är 12-18 månader bort. Där är det då större förändringar. Där artificiell intelligens kommer in i bilden till exempelvis. Där man kan göra saker på nya sätt. Och där kanske man då ska lägga sig 10% kanske. Och där är problemet att om man inte systematiskt arbetar med det här, då kommer man i ett läge där då kommer direktiv att nu ska vi bli effektivare, nu ska vi skära eller nu ska vi förändra. Och så vet man inte hur man ska göra. Svaret är att man behöver planera på kort, mellan och lång sikt. Och i tredje horisonten, det kanske är så att man lägger 5% där. Och det kan ju vara 3-4 år framåt som är då ganska avancerad teknik. Där man behöver experimentera och tillåta att man gör många fel och man utforskar mycket. Sen så här portföljstyrning, skulle jag säga, det är nyckeln att kunna hantera den här frågeställningen. Hur skiftar jag upp mina insatser och hur riskminimerar jag? För att hela tiden kunna jobba idag, imorgon och övermorgon. Annars blir uppgiften övermäktig helt enkelt. Då kanske man kan säga så här, det här är också en ledarskapsfråga över sig själv. Att verkligen se till att man på något sätt delar den här tiden på det här sättet som du skriver här. Att man verkligen ser till att man ägnar en viss del av sin tid att tänka både på medellång och lång sikt då, så att man ger utrymme för det här. Ja, det kopplar ju till frågor som belöningssystem till exempelvis. Det är kopplat överhuvudtaget till incitamentsmodeller, styrningsmodeller. I första horisonten så fungerar ju agila metoder väldigt väl. Och de fungerar inte speciellt bra, de är inte rent av lämpade för andra och tredje horisonten. Därför att en agil metod kräver att man har en tydlig vision, tydliga mål. Och per definition kan man inte ha det i horisont 3 och knappt i horisont 2. Och då får man jobba med annan typ utav motivation, annan typ av ledarskap, annan typ av styrning. Så att det gäller att förstå hur man jobbar respektive del av horisonten. Och det här kräver ju att man kan ha 2 tankar i huvudet samtidigt. Kort och lång sikt helt enkelt. Ja. Och det påverkar ledarskap, incitamentsmodeller, det påverkar styrning. Så att det är en omfattande fråga, men sammantaget så leder det till hög effektivitet och en effektivitet och lönsamhet på kort, lång och mellanlång sikt. På utbildning så ansvarar du både för affärstransformation och för innovation management-delarna då. Och jag tycker det är lite intressant att liksom, fundera över hur hänger de här ihop egentligen? Är det här 2 separata delar eller är det 2 sidor av samma mynt? Kan man säga det så? Ja, jag tror man kan se det som ett mynt. Den ena sidan är det externa. Det är externa kontexter, det är industri, det är globala faktorer som påverkar. Vi kan inte göra så mycket åt det mer än att bara förstå det. Och den andra sidan är ju om inte den interna sidan där vi kan prata om förmåga, om kompetens och hur kan vi organisera så att möta upp omvärlden och dra nytta utav
de här obevekliga S-kurvorna, de finns där. Vi kan inte göra något åt det. Vi får förhålla oss till dem. Hur surfar vi på dem? Hur använder vi kraften till vår fördel? Så det gäller att både förstå kompetens och förmåga internt och förstå en förändrad omvärld och hur den förändras för att hitta ett sätt att navigera och förhålla sig till det. Och det är också det som vi i kursen då benämner innovation management. Just det. Det är läran om hur du kan navigera på kort och lång sikt i små och stora steg i förhållande till omvärld baserat på vad du själv har för förmåga och kompetens. Okej, så att om man då ser de här innovation management och affärstransformation, hur ska man liksom tillämpa det här på något praktiskt sätt så att man tar sig liksom från de här insikterna som man får när man förstår omvärlden till att omsätta det till någon form av affärsplan, en riktning framåt? Det är nyckelfrågan. Transformationen handlar om förändringsarbetet. Så först måste man skaffa sig en insikt. Och det har vi sett då, under lång tid att det har varit bristfälliga metoder för det. Så det går att det har skett en utveckling de senaste åren då, där man faktiskt kan ställa en diagnos på ett företag och ta reda på vad man är organiserad för. Både för förmåga och kompetens. Det är ena delen att mätbart förstå ett företag, att gå ifrån lite flummeri så att säga till att börja mäta på saker. Okay. Det är ena biten. Och det gäller både interna och externa. Externt har vi kommit otroligt långt med nationalekonomi. Vi kan kartlägga drivkraft, vi kan ha omfattande analyser. Men internt har vi accepterat att man en gång per år så tänker man ut en jättesmart affärsplan. Och den har ingen koppling normalt sett till verksamheten. Men genom att evidensbaserat börja mäta och undersöka ett företag och förstå djuret på djupet och sätta det i ett kontext, då blir det här en pågående process och inte bara så happening en gång per år, utan det här måste man leva med och organisera sig för. Så det påverkar och kräver mycket, men det skapar också en effektivitet. Okej. Det här mötet ska ju framförallt handla om innovation management då, så låt oss zooma in lite på det, för att det är ju glödhett idag. Alla talar om innovation och jag tycker att det finns en viss förvirring där ute vad innovation är. Och jag tror att många, så att säga, alla talar om det och många försöker, och min uppfattning då, ovetenskaplig uppfattning, är att det är inte så många som lyckas. Så vad har du för kommentar till det, Magnus? Och hur gör man i praktiken för att få till innovation management? Det är en jättestor fråga, eller hur? Ja, så här i Nobelpristider så önskar man kunde svara på den frågan. Jag tror det tråkiga är ju, det finns ju enkla svar. Det finns jobbiga svar. Om man skulle skiva upp elefanten och liksom helt enkelt försöka bryta ner något mer greppbart, så finns det intern och extern innovation. Man kan jobba med att förändra sitt erbjudande mot marknaden. Man kan jobba med att förändra sig själv. Eller både och. Man kan jobba i stora och i små steg. Om vi börjar där. Så då gäller det att förstå hur förutsättningarna och vad man behöver komplettera med. Och jag brukar alltid säga att man kan inte bli världsmästare på det man är sämst på. Det går liksom inte. Ja, men det är många som tror det. Att men nu ska vi fixa alla svagheter där i sin SWOT-analys. Så det ain't gonna happen. Det funkar inte så. Utan man måste bygga på det man är stark på. Och förstå det. Och bygga vidare på det. Så kan man då hantera svagheter. Så jag kommer tillbaka till det. Att kartlägga scenen ordentligt och mäta noggrant. Och sen förstå vad ska jag bygga på i förhållande till kontextet. Och vad kan jag kompensera för. Och sen lägga då förändringsplaner som tydligt kopplar till just kompetens och förmåga. Där man inser att jag är ju tvungen liksom att bygga upp förmågan. Men sen finns det en annan viktig bit här. Och det är att ofta behöver man någon form av, jag kallar det ignition, någon upptändning av systemet. Man behöver liksom sätta igång den här typen av innovationssystem. Och skapa liksom en lustfyllhet och göra det roligt. Det är viktigt att få med den komponenten. Och sen då när man genererar massa idéer, för det brukar gå bra, då ska man ta hand om dem. Och där har vi nästa problem. Att då ska man kunna strukturera, ta hand om idéerna och ge återkoppling på idéerna. Annars är det ingen som lämnar fler idéer. Och sen när man har alla de här bra idéerna man återkopplar på, då ska man välja rätt idé. Och går man på alla idéerna så knäcker man sig. Och jag brukar alltid säga att det är bra att ha idéer, för annars har man ingenting att välja utav. Men sen så måste man ju då kunna välja. För om man inte väljer så då knäcker man sig helt enkelt. Så jag tror att systematiskt jobba med att samla idéer, strukturera idéer, värdera, återkoppla. Och sen så göra små experiment och ha en tydlig hypotes på vad man vill uppnå. Därefter systematiskt utveckla och kommersialisera. Det är en nyckel att tänka sig i horisonter. Att det här är dagens affär, det här är morgondagen och det här är övermorgondagen.
Och inte vara rädd för att misslyckas. Det är try fast, fail fast. Det är en nyckel. Att ha det ledarskapet och den insikten. Det är okej att göra fel många gånger, men gör det snabbt. Som att ta små steg. Ja, många små fel. Ja, stora genombrott. Ja. Inte många stora fel. Det ser man ibland. Att man i ledningssammanhang eller styrelse tar beslut på gut feeling. Och sen så kostar det väldigt stora pengar. Jag tänkte haka på en grej som du sa här när vi talade här om innovation. Och det är det här att försöka förstå vad jag är bra på. Alltså min erfarenhet är att det är nästan det svåraste av allt. Ja. Därför att man på något sätt ska vara ärlig mot sig själv, mot sin organisation, mot det man är stolt över och liksom mot där man är idag. Så att säga. Hur fan gör man det? Liksom? Ska man ta hjälp av någon eller vad gör man? Ja, en del organisationer hittar det här så småningom. Men jag brukar kalla det för arkeologi. Alltså man får liksom gräva och så får man pensla och så får man kolla vad man hittar där under och så får man polera upp det och så kastar man tillbaka det till alla och ser vad som händer då. Ja. Det är ett mödosamt arbete och jag tror aldrig att det stannar av heller, utan man måste ständigt fråga sig, vad är mitt DNA? Varför finns det? Vad är jag riktigt bra på? Och bygga vidare på det. Men jag vill gärna koppla också till belöningssystem, för jag får väldigt mycket frågor kring det. Okay. Där man vill så gärna få fram idéer, man vill så gärna vara innovativ och så kommer man på idéer som att betala för antal idéer folk lämnar till exempel i en organisation eller utanför en organisation då. Och det är ju direkt demotiverande och det visar ju all motivationspsykologi. Utan man ska ju snarare främja beteenden, inte att man kommer med x antal idéer, utan det är beteenden som gör att man delar med sig. Beteenden som gör att man kopplar tillbaka. Och det kan få väldigt lustiga effekter. Det finns ett väldigt känt mjukvaruföretag som under stora delar av 90-talet helt enkelt betalade för antal fel som QA-teamet hittade. Och sen betalade man utvecklingsteamet för antal fel de åtgärdade. Och det gjorde att det blev ju bara fel av alltihopa. Okay. Och det där upprepar sig hela tiden. Och det gäller liksom om det är teknisk utveckling eller om det är det som handlar om idésidan, innovation, spelar ingen roll. Instrumentstrukturen måste finnas där och fungera och vara alignad eller linjeförda med verksamheten då. Annars blir det pannkaka. Du beskriver ju här innovationsarbete som en väldigt strukturerad och målmedveten process. Och jag tror att många med mig, åtminstone tidigare, har tänkt på det här med innovation som de här propellermössorna, propellerhattarna som liksom drog upp en kanin ur hatten ungefär. Och det var själva innovationen. Det leder mig också till nästa fråga lite så här att förutsättningarna ser helt olika ut i olika branscher, olika organisationer och så vidare. Så att finns det ett sätt att arbeta med innovation enligt den här modellen som du beskrev som passar alla? Nej, man måste förstå den organisationen man verkar i för att kunna hitta rätt sätt att just få en sån organisation att fungera, så att säga. Om man då är i sin interna roll som IT-chef eller affärsutvecklingschef eller strategichef eller extern konsult, så måste man förstå sitt företag. Däremot så tror jag att många i onödan tror att de är unika. De allra flesta är inte speciellt unika överhuvudtaget. Men det finns ju vissa skillnader och det kan ju handla om kultur, värderingar till exempel. Där man måste då hitta hur arbetar man utifrån det värdesystemet. Om du går på tvärs mot värdesystem kommer inte det fungera. Så att värdesystem och ledarskap är viktiga faktorer. Om det är snabbrörlig bransch är en viktig faktor. Sen finns det faktiskt också, jag har jobbat med ett antal medlemsägda organisationer och även regionala system runt om i världen. Och där kan det finnas andra typer av drivkrafter som handlar om medlemsnytta eller medborgarnytta, där man sätter andra saker i centrum förutom då traditionell tillväxt eller traditionell vinst till exempel, som kan skapa andra typer av förutsättningar. Det kan ju finnas ett självändamål i att finnas kvar bara. Så att man måste titta på liksom marknadsstrukturen och man måste förstå hur den samverkar med bolaget. Sen måste man förstå värdesystem och ledarskap i bolagen. Det är det vi ofta kan se när vi jobbar uppdraget, det är nycklar. Jag kan också verkligen hålla med om det, för att det är många på utbildningarna som jag har som kommer från offentlig och kommunal verksamhet. Så här, och det finns ingen hittills som på något sätt liksom har känt att det här med att tala om affärstransformation och innovation inte är lika applicerbart för dem. Det är faktiskt väldigt intressant tycker jag att se.
Ofta när man pratar om förändring och sånt så hamnar man alltid i ledarskap, eller hur? Transformation, ledarskap och sånt. Så att, hur skulle du beskriva ledarskapet för att skapa bra innovation? Finns det något speciellt, någon egenskap, något som du vill lyfta fram? Liksom? Det finns, man brukar prata om 5 olika ledarskapsstilar inom innovation och innovationsutveckling. De engelska begreppen för det är då the cauldron, som är en kittel där man slänger ner grejer entreprenöriellt och ser vad som händer. Ja, det är lite propellerhead på det. Det andra är då fertility field, så är det bördiga fältet. Det är en trädgårdsmästare som låter saker gro, så ser man vad som funkar. De här funkar väldigt bra horisont 2. För du vet inte exakt vad det är du letar efter. Så där är det ett ledarskap som fungerar väl. I horisont 1, där behöver du det som vi refererar till när vi jobbar, och även utbildningen då, som spiral staircase, spiraltrappan som går så här. Det är ett performance management-orienterat anslag, och det bör man ha i horisont 1. Då vet man mycket väl vad det här vill jag göra, de här stegen vill jag göra. Men tänk att någon kommer inrusande till dig och säger så här: nu ska du tänka ut en massa nya saker, men jag tänker inte berätta vad du ska tänka ut, och du ska göra de här små stegen, och det ska ner i din projektplan, ner på dagsnivå. Det kommer inte fungera. Så performance management funkar väldigt bra i horisont 1, men det är svårt att sätta upp tydliga delmål i horisont 2. Då får man ett mer utforskande ledarskap, som är då, eller tillåtande som jag kallar det för. Ja. I tredje horisonten så är det man kallar för explorative leadership size, det är nästan så här lite upptäcktsresande i det okända, och där man inte har några krav överhuvudtaget på return, utan många grejer man utforskar i små steg. Sen finns det ytterligare en variant, och det är då det man kallar Pac-Man style. Man glufsar i sig småbolag helt enkelt för att lära sig. Man köper kompetens och teknik och kundbas och sånt då. Så att det finns en tydlig koppling. Och vad som är intressant också, det är att när vi tittar i vår databas och tittar på företag globalt, så kan vi se att små bolag är väldigt duktiga på att ha många närvarande ledarskap samtidigt. De är ofta väl riggade för det. Okay. Att de är tillåtande, de är förlåtande, de är entusiasmerande, uppmanande, släpper fram människor. Stora bolag tenderar att bli väldigt rigida i sitt ledarskap. Så här, det är ett sätt att göra det på. Omvänt då, så har små bolag ofta, om de ens har en strategi, så har de en. Men stora bolag kan hantera multi-strategies, där man kan ha många strategier närvarande samtidigt för att hantera många olika delar på en marknad. Och de stora bolag är duktiga på horisont 1, 2, 3, knyta strategier till det. Men de är inte lika bra på ledarskap generellt sett. Omvänt är små bolag väldigt snabbrörliga och kan liksom hantera många saker samtidigt genom ledarskap. Men det är blod, svett och tårar och ingen strategi. Och det här kan de ju lära sig av varandra då. Ja. Så nästa Nobelpris kanske handlar om att liksom beskriva hur man kan liksom kombinera de här mindre verksamheternas fördelar och ta de stora bolagens fördelar och sammansmälta dem på något sätt, så att man driver små företag i de stora företagens liksom ramar på något sätt. Ja, jag tror det är en fråga som alla skulle vilja ha svar på, och vi kanske aldrig får något svar på. Hur kan man få den stora agera som liten och tvärtom? Det hade varit rätt häftigt. Ja, eller hur? Ja, vi kanske ser så. Små steg på vägen kanske är möjligt. Ja, jag tänkte också fråga så här, det här är ju innovation management är ju en huvuddel så att säga på utbildningen här. Så vad får man med sig när man har när man gjort det innovationsdelen, så att säga, eftersom vi har pratat ganska konkret om det nu? Ja, dels så får man med sig verktyg, modeller, metoder, förhoppningsvis inspiration, verkliga exempel, många verkliga exempel. Och sen så är det faktiskt också att vi har en dag där man får göra skarpt innovationsprojekt i grupp och får återkoppling på det. Och dessutom kommer alla deltagare också att få göra en innovationsmätning på sitt bolag. Så man kommer ta med sig hem en innovationsprofil, man kommer bli coachad på den, man kommer kunna koppla den till sitt arbete med modeller, metoder, verktyg, och dessutom få prova på ett mindre innovationsprojekt också, som är en del av hela ditt program, Stefan. Så målet är ju verkligen att man ska kunna komma hem efter den här dagen som vi talar om här och verkligen kunna liksom sätta igång med innovationsarbetet som passar den verksamhet man själv arbetar i, oavsett så att säga var man startar någonstans. Och det intressanta med den här profilen tycker jag också är att Magnus har ju en enorm massa profiler lagrade naturligtvis då
från sitt globala arbete inom företaget då. Så att det blir väldigt också intressant att se där man är idag och jämföra det med andra, liksom, dels globalt men också kanske i närliggande industrier och verksamheter. Jag har ett väldigt spännande exempel i ett uppdrag jag har just nu som är då ett uppdrag som handlar om regional utveckling, kan vi säga. Så jag har gjort en benchmark i vår databas. Vi har data från 62 länder och ett par tusen bolag. Och då skulle vi ta fram en referens och jämföra då det här regionala utvecklingen med en annan regional utveckling i världen. Och då visar det sig att vi börjar gräva i det här att den mest innovativa organisationen vi har gjort en mätning på, vi har gjort det på många unicorns och riktigt framgångsrika bolag. Men det absolut, som skårar absolut högst, det är en kommun i Sydafrika som heter Tswana. Och de är experter på agriculture innovation. De har bestämt sig för att de har en väldigt häftig vision. De har bestämt sig för att de ska bli Sydafrikas nästa huvudstad. Det är liksom go for it, säger jag. Eller hur? Ja, det är liksom, och de skårar högst utav alla vi har mätt på. Vad roligt. Ja, det är jättekul. Och de är välorganiserade för det här. De är riktigt duktiga alltså. Ja, verkligen spännande. Ja, så att det är kul med benchmark. Och då får man gå ur sin egen bubbla lite grann då. Ja, för mig var det också nytt att man faktiskt kan mäta innovation. Alltså att det finns liksom ett väldigt bra sätt att organisera det här. Liksom. Det finns att man kan få ett och samma språk så att man talar liksom om samma saker. Så att det är väldigt intressant. Jag vet ju också att du ska tala på ett Druckerforum här tillsammans med storheter som Osterwalder och Christiansen och Kotler och så vidare. Så det är väldigt spännande naturligtvis. Det är ju ett av de verkligt stora sammanhangen här. Så vad ska det handla om? Kan du dela något med oss redan nu innan mötet drar igång? Ja, jag kommer då att vara i en panel och hålla ett anförande i den panelen som kommer just att handla om hur grown-ups kan organisera sig för att ta nästa steg. Så att det är väldigt mycket fokus på startups då. Druckerforum handlar väldigt mycket om entreprenörskap och det Global Entrepreneurship Society då. Och mycket fokus på grown-ups och det man i Tyskland kallar Mittelstand och i Småland i Sverige då. Och det finns i alla regioner. Hur tar man grown-ups, får dem att ta nästa steg? Det kommer jag att belysa då med data och analyser då. Och så kommer vi ha en paneldiskussion runt det. Så det blir väldigt spännande. Vad är det för några som är med på det här Druckerforum? Vilka är det som liksom... Ja, det är ju väldigt mycket C-levels, mycket vd:ar är det generellt sett. Det är ett mini-Davos för innovation och entreprenörskap. Alltså flyger in folk från hela världen. Så det är jättekul. Spännande, lycka till. Tack. Jag skulle också vilja kanske börja närma oss slut där. Fundera på, du har ju väldigt mycket kontakter och ser både inom Sverige och utlands hur man arbetar med innovation. Både nu och man blickar bakåt och blickar framåt. Har du några reflektioner eller något du kan dela med oss? Det är alltid intressant att veta var vi ligger och vad händer inom innovationsområdet som både i Sverige och utomlands? Det kom en rapport nyligen från The Global Innovation Index som visade att mest innovativt land i världen är Schweiz och näst mest i Sverige. Och det gillar vi att lyfta fram och det är roligt, jättekul. När vi tittar i våra databaser och tittar på om man inte så här väldigt nationalekonomiska perspektivet utan man tittar ner på industri, ner på mikronivå, ner på bolag, så tittar man på hur är bolag organiserar i de olika länderna. Då ser inte mönstret likadant ut längre. Och det som är intressant då är att i Sverige har vi några av de absolut mest radikala innovatörerna. Så även i Schweiz. Så gör man en jämförelse och tittar på radical innovation i olika länder, då skårar Schweiz nummer 1, Sverige nummer 2. Men tittar man generellt sett i innovationsförmåga i bolag så är vi mellanmjölk. Okay. Vi ligger i mitten, helt enkelt. Så att jag tror att det är viktigt i Sverige att inte luta sig tillbaka och säga att men, nu har vi alla unicorns, nu har vi alla coola spelbolag. Det är en liten klick som är hyperinnovativa, väldigt radikala i sitt anslag. Jag har förmånen att få jobba med några av dem. Men det är inte det genomsnittliga bolaget eller organisationen i Sverige. Utan låt oss använda det som inspiration. Så kan vi nog göra riktigt mycket bra i Sverige.